Okej, alla glada. Då är vi här live med SA70. Och vi får se vad som händer. Konstapeln har uniform på sig, så att vi får vara lite försiktiga. Det är lite som sheriffen i Angered. Vi har två sheriffer. Nej, vi är en konstapel och en sheriff. Kalle, kul att se dig igen. Det var ett tag sedan. Ja, det är ju jättekul att få vara här. Och jag menar, vi kan ju knappt sluta prata före, under och efter, så att det kommer nog inte att bli så många andningspauser, kära tittare. Mm. Det händer ju mycket just nu ja, inte bara i Sverige utan i Europa. Skottland har fått sin första muslimska premiärminister, eller de kallar det för någonting annat där. Men vad är det på väg någonstans? Ja, du, den frågan är väl bland det mest berättigade, för jag funderar på det varje dag. Och i takt med att man funderar för mycket, det kanske man inte ska göra, så känner jag mera, allt mer desperation. Därför att det är tydligt, vi som är, och det är inte för att låta märkvärdig eller uppblåst på något sätt, men vi som har förmånen, kan jag säga, att få fara runt i världen lite grann. Och vi som också har ju levt våra liv i väst, i trygga nord, i USA, i ja, det som vi generellt kallar den civiliserade västvärlden. Vi ser nu att den håller på att ramla ihop som gamla Inkariket eller vad heter det, Romarriket eller många andra stora dynastier i världen som hade sin bas. De växte upp och de blev stora och starka och så följde ihop som en ostsufflé när man öppnar ugnsluckan. Och det känns på något vis som att vi i väst är på väg till det. Det är någon sorts makalös naivitet, och framför allt är det två faktorer som jag vill säga. Jag tror att det är makalöst, det sa jag, va? Jag vet inte vad jag ska använda för ord bättre. Varför väljer alla, inte alla, men varför väljer så många av västs medborgare som kan gå till fria val? Varför väljer de ledarna som vi har? Och varför agerar media som de gjorde? En gång i tiden så var media att kalla den tredje statsmakten för att den skulle granska och avslöja och gräva om maktens korportörer. Men så är det inte längre. Och det är väldigt synd. Jag vill sticka emellan med att jag hatar de här glasögonen på mig. Men jag har haft jätteproblem med högerögat. När jag spelade in mitt lilla särskilda avsnitt häromdagen som du känner till. Och som jag hoppas alla sett. Det som inte var så roligt i och för sig, men nödvändigt. Så hade jag så ont i högerögat att jag knappt visste vad jag hette. Men jag tror att jag lyckades. Nu är det mycket bättre. Jag har fått medicamenter och ska tillbaka till doktorn nästa vecka. Han gav mig en 8-10 dag för att bli helt frisk. Under tiden så får jag dra ner ljuset i rummet och så får jag ha glasögon utav ett litet annat slag på mig. Och så vill jag tacka Johan Widén. Titta vad Johan Widén har gett mig. Jag satt och ritade på en logga till kanalen och så. Det är ungefär som du och jag, Christer. Vi sitter och gör någonting på varsitt håll. Och så plötsligt så vet vi bara liksom vad det är, så man behöver knappt säga det. Jag sitter och ritar, bing, så ramlar ner i mejllådan den här fina loggan från Johan och jag blir alldeles, va? Ja, alltså jag är fortfarande, det är kanske inte en stor och dyr present, men den kommer från hjärtat utav eget initiativ och det är enormt uppskattat. Verkligen, och både du och jag tycker det är hur kul som helst att göra program med Johan, för att han gör det väldigt bra och han har bra åsikter. Men jag tänkte om vi går vidare. Nu ska ju trumpeten bli åtalad här på tisdag. Hans popularitetssiffror skjuter upp i rymden. Vilket jag sa för några dagar sedan, att det här är det bästa som kan hända för republikanerna och för Donald trumpeten. Hur tänker demokrater? Hur tänker socialdemokrater? Jag fattar inte. De spelar ju honom rakt i fickan. Ja, du. Det är också någonting som man har gått och funderat på. Alltså innan han gick ner för den där, det har blivit ett känt begrepp nu. Before I came down the golden ladders in Trump Tower. Innan han tog rulltrappan ner och deklarerade sin presidentkandidatur. Då var han ju en jättepopulär person i USA. Han var känd som den store byggmästaren som alltid levererade, oftast på kortare tiden och under budget mot vad som var planerat. Han var en tuffing i New York. Att vara byggmästare i New York, du får ursäkta, jag tror inte det är den allra lättaste marknaden. Han var med på tv-program efter tv-program som toppade tittarlistorna.
Ja, just det. Men det var något annat också. Men Apprentice framförallt, ja. Och som ju var buspopulärt. Han var kompis med alla de här Clintons och Schumer och allt vad det är. De skakade hand och var glada att vara på bild med honom. Men så deklarerar han att han ska bli presidentkandidat. Och då tror jag att det är så här, det är min väldigt amatörmässiga grej. Han har inte suttit i badtunnan dessförinnan med alla de andra. Han har inte suttit och gnuggat rumpa mot de som är i det här stora korrupta träsklägret. Du måste gå den här vägen först. Jämför gärna med Sverige. Du kommer ingenstans om du inte har först varit och krökat i alla ungdomsförbunden och sedan klättrat uppåt på olika poster. Du kommer inte in från gatan och blir... Ja, du blir inte statsminister i Sverige. Men i USA var det alltså möjligt att gå in som en affärsman, som en utomstående och bli president. Det retade gallfeber på alla de här. Han körde över 16 presidentkandidater i det republikanska partiet. Och han vann. De hatar honom för det. Det är vi som sköter den här showen. Hela den här biten med att du tror att du har valt en demokratiskt vald president. Det är en bluff. Du väljer den som vi har sett ut åt dig. Och så plötsligt så ramlar han in. Det är en sak. Det andra är ju att man inte inser och förstår vad ordet martyr betyder. Den man spöar, den man agar, den man sparkar på, den får alltid sympatierna. Och där vill jag dra en aldrig så kort referens till mig själv. För du vet häromdagen vad som hände med vissa personer som har gjort sitt yttersta. Det är ungefär samma personer som håller på att jävlas med dig i säkert ett halvår nu. Och de var ute och skulle hugga mig i ryggen och försöka stycka mig. Då resonerade som så att anfall är bästa försvar. Och så gick jag ut och gjorde en vitbok kan man säga. Ja, vad hände då? Jo, jag har väl aldrig, jag trodde jag förväntade mig faktiskt att nu försvinner alla prenumeranter. Nu åker kanalen ner på stenåldersnivå när jag började. Jag har aldrig känt en sån värme och en sån fantastiskt uppställ från alla. Ja, det är över... Ja, det är bra tittarsiffror. Jag tror att det är 1% max den här gången. Det är ju faktiskt ganska högt. Jag tror att det var 5-10 personer som har tryckt negativt tumme. I alla övriga hundratals så är det tumme upp, för att inte tala om alla de hejarop och liksom att vi stöttar det och så vidare. Man ville slå på mig, man ville hugga på mig. Men det slog tillbaks mot de här jävla typerna som sitter och... Fortfarande sitter du och agerar på kamrarna och vi ska, det är ditt program så det får du välja. Men lite av det här elände som pågår på nätet på alla håll när du blir något lite känd. Va? Det är en jobbig period. Men i alla fall, Trumpen och hans grej här nu. New York har blivit en kloak. Du har alltså ett rättssystem och både du och jag minns före, vad heter han nu... Hjälp mig. Ja, före den åklagaren som tillträdde sa att han skulle rensa upp stan på 80-90-talet. Då var det också samma. Han kom till och sedan så blev det på ett halvår så blev det stor ändring. Nu har det gått tillbaka till det där. Och reportage efter reportage som mannen på gatan i New York är. Hjälp oss. Vi kan inte gå ut. Vi kan inte gå ut själva. Vi är jätterädda. Det är brott och skjutningar och sprutor. Och ungarna tar med sig vapen till skolan. Det är fruktansvärt. Och då har du en stor kluns åklagare. Som gick till val på att bli DA. På att han ska sätta dit Trump. Han har gått igenom några miljoner handlingar. Till slut så hittar han någonting som inte är någonting. Men titta nu, det ska jag vilja uppmana alla som kikar nu. Titta på amerikansk olika media och utländsk media, hur man rapporterar. Jämför det med svensk media. I svensk media är det redan klart. Det är färdigt och dömt. Det kommer inte bli något färdigt och dömt när det gäller Trump. Men de hade varit ute efter en sak och det är att få nästa års mest populära valtröja på plats. Det vill säga Trump som står framför en sån här... med en sån här skylt framför sig. Det kommer de ju också misslyckas med. För det kommer bli det årets mest sedda bild. Alltså, fattar de inte att de gynnar honom? Det här de har gjort mot Trumpen nu gjorde bara att han fick... Det var som flera reportrar och kommentatorer sa. Ja, där var det klart. Nu har ni sett till så att Trump vinner 2024. Ja, de har ju redan gett honom nycklarna till Vita huset. Så korkade de.
Men jag tänkte vi går över till någonting viktigare innan vi går in på domestic. Vad heter det? Men vad hette åklagaren? Domestic. Bah, ja. Alltså också. Men idag är det ju val i Finland. Och det här är ju ett val som är väldigt, väldigt viktigt. Även för Sverige. Samfinländarna ligger ju väldigt långt fram i opinionerna. Som är motsvarande Sverigedemokraterna ungefär. I Sverige. Men kommer finländarna, de är mycket tuffare än vad svenskarna är. Men kommer de våga hela vägen till valurnorna? Det är frågan. Ja, du tar upp grejer faktiskt. Det är som vanligt. Vi har suttit på varsin kammare och så tänker vi på båda. Och så har du redan tänkt på det som jag har tänkt på en hel del. Finland förvånar mig lite grann. Finland har alltid varit ett land som jag älskat. Och finländare. Och deras historia som ju inte är särskilt långa. Men Finlands grundande, det är ju faktiskt, om ni tänker efter, det går inte längre tillbaka som 1918. Och alla de problem och de krig som de har haft och varit med i. Där de har egentligen fått stå själva. Den finska sisen, den finska kämparandan. Jäklar anamma. Och jag vet ju många, det var många, många år sedan som jag sa det. Att jag ibland önskar jag nästan att jag hade varit född finländare istället. För att de har ett annat sätt. Och nu har de den här lilla snuttan som sin statsminister. Och det förvånar mig storligen. Sanna Marin. Ja, precis. Och sedan så har de då sannfinländarna som stormade in med dunder och brak. Och fick ungefär samma bemötande som SD fick, om jag minns rätt. Nu har de bytt ledning där och så vidare. Nu är ju Finland inte ens i närheten av vad Sverige har för problem. Men de har ju ögon och öron att se med. Så de ser ju att för hela fosterlandets skull, låt oss inte få det som i Sverige. Hur kommer det att slå tillbaka mot dem? Jag hoppas ju, och det här kommer vi tillbaka med västs förfall. Snälla människor, välj människor som inte är ute för att förstöra ditt liv, ditt samhälle, det som våra förfäder har byggt upp. Att det sitter sådana som Rutten i Holland eller Trudelutten i Kanada, att du har makaronen i Frankrike och så vidare och så vidare. Och jag menar Maggan eller Uffe Kristersson i Sverige, what's the difference? Alltså jag är på håret att säga att Maggan kom tillbaks, allt är förlåtet. Det gör jag såklart inte, men det här som vi har nu, det är ganska så vidrigt. Det finns... Vi kan ta det senare, men jag skulle vilja utmana dig. Varför röstar folk M? Säg mig någonting med M som är positivt. Jag klarar inte av det. Och då har jag ändå varit engagerad i partiet på Gösta Bohmans tid. Men det var annorlunda parti då. Men Finland, måtte nu sannfinländarna göra ett busstarkt val och få den hevert. Men då ska vi gå tillbaka till Sverige igen. Det var många som sa, heja SD, kom igen och vinn. De vann! De blev näst största parti. Och nu, vad fick de för det? Jo, de fick Tidö-nappen att sitta och snutta på. Det har väl sagts någon liten grej. Jag menar det som Oskarsson var ute och sa om häromdagen om vindsnören, att de ska monteras ner. Jättebra. Och i vår kära demokrati så går Maggan då till Kristersson och säger, hör du, säg till din gubbe där i regeringsunderlaget, så får han inte säga. Så en annan går ut och säger till någon i ett parti, du tar dem i örat, rätta honom. Det är demokrati det. Det är folkvalda som får säga det. Så att säga. Den här bluffen med Elsa Widding, och jag kallar det för en bluff, stäm mig. Det här med att hon skulle ha lämnat frivilligt för skatteutskottet. Ja, men dra mig baklänges på en enögd kärra. Jag menar, det är så jävla dumt. Och jag kan säga det, där försvann min respekt för Elsa Widding. Jag har avprenumererat henne på hennes kanaler nu. För om hon åtminstone hade visat ett visst ärlighet, jag förstår vad som har hänt. Man har snackat med henne och sagt, vi har fått klagomål på dig här, så att vi kan du ta något annat. Då går hon från en ordinarie plats och till skatteutskottet som en suppleant. Står dessutom upp och säger, jippi, där kommer jag göra mycket, mycket bättre än i, vad heter det? Det här naturutskottet, nu kommer jag, namnet är borta för mig idag, där hon i alla fall har suttit och skulle göra riktig nytta och började busstarkt. Och nu är hon borta från scenen. Det har de sett till, det har de spelat under täcket med henne. Ingen respekt, svek demokraterna åt igen. Men du har Richard Jomshof,
Han var ute och uttalade sig om domar. Då kommer, vad heter det, Ebban och börjar snacka om att vi ska inte gå ut och säga någonting om lagar och domar och så vidare. Om det är någonting som man ska kolla på så är det domstolsväsendets totala förfall. Och jag önskar att jag hade både resurser, tid och ork att samla upp 4-5 riktigt duktiga dammsugargrävare. Så skulle vi i 6 månader till ett år så skulle vi granska och klä av domstolsväsendet som inte fungerar alls. För det är åt helvete som det är nu i Sverige. Vad heter det, den här Ebban och de andra? Vad sitter ni i? Vad kallas riksdagen för? Förutom riksdagen då i mitt namn. Men ja, den kallas för den lagstiftande församlingen. De stiftar lagar som hela rättsväsendet sen ska följa. Och då sitter de och säger att det kan man inte kritisera och diskutera. Alltså det är fullständigt kokobello. Kokobello. Ursäkta att jag blir långvarandet. Jag förstår att du somnar. Ja, nej men... Vi hade ju kontakt med Savidding, du och jag, eller jag då, och göra program förra året innan valet. Och då var hon ju för upptagen, för hon skulle skriva en bok. Så hon hade inte tid med oss. Men hon svarade, artigt och trevligt. Men hon skulle koncentrera sig på sin bok. Jag kommer inte ihåg hur hon uttryckte sig. Och ingenting emot hennes svar. Sen går den in och blir politiker helt plötsligt. Vad händer med boken? Jag vet inte. Alltså, det finns ingen som har en genuin... Vad kallar man det för? En järnväg går ju rakt fram. Och sen byter man spår ibland i och för sig. Men... ja, och det här att hon har... Precis som Agneta Nilsson skriver här. Jag ville bara ta upp det här. Vad dreva den pundaren och gänget har gjort. Jag har ingenting att dölja i alla tittare. Så att de blir ju galna att hela mitt register är rent. De vet inte vad de ska göra. Och jag vill bara säga det innan vi går vidare här. Kalle har servat vårt land i 30 år till en underdimensionerad lön. Riskerat sitt liv varenda dag han går ut på gatorna som konstapel. Det spottar de på. Då spottar jag på dem. Och inte bara Kalle. Det finns flera äldre poliser som har gjort samma saker. Och det gör mig riktigt, riktigt ilsk. För att servar man sitt land. Jag har servat mitt land och betalat miljontals kronor i skatt. Men tänk er själva att gå ut som polis och inte veta vad du har framför dig. Det kan vara en kniv, det kan vara en pistol, det kan vara precis vad som helst. Så Margit, jag tar bara upp det här. Och de vill ta upp mig. Varför tar de inte upp dig till mig? Face to face. Jag har sagt det till den här dreva Denny. Han är pundare också. Och alkoholist. Jag åker upp till Chiang Mai där han bor och bedrar svenska skattebetalare på bidrag. Jag åker hem till Linus. Säg det i mitt ansikte. 1 meter ifrån mig. Får vi se vad som händer. Vi kanske tar en kopp kaffe tillsammans. Förlåt Kalle, jag gick igång där. Men jättetack Margit, jag tittar inte på de där idioterna. Det märkliga är ju liksom vad är som styr den där. Det är ju alltså en psykotisk fastlåsning vid någonting som de själva inte kan uppnå, tror jag. Och jag sitter verkligen inte och slår mig för bröstet, vare sig för din skull eller min skull. För vad är vi? Vi är bara ett par egentligen glada amatörer som har haft det lite långtråkigt under covid och så vidare och... Ja, satt igång någonting för att göra. Och några ord kanske jag ändå vill säga om det här. Jag vet inte vad du tycker, jag ska inte säga några namn, men jag menar, jämför vi både, jag menar, du har dubbelt så många som jag. Men jag har i alla fall kommit upp lite grann i följare och så vidare. Och precis som du så är det ju faktiskt att man kan titta på Tubens statistik och där ser man, det är direkt avläsbart. Hur många tittare, hur många visningar och hur många positiva omdömen har du? Och jag vet ju, talar för båda oss två, att det pendlar någonstans mellan 99,2 ända upp till 99,8. Därför att i varje avsnitt så är det 3-4 som trycker tummen ner och det vet vi vilka de är. För det gör de så att säga stadigt. I övrigt så är det ju ingenting som man kan beställa att du tryck på tummen upp så får du en krona. Nej, det sker frivilligt. Man går in och tittar frivilligt. Man lämnar vänliga kommentarer frivilligt. Jag kommer aldrig att glömma
den flod av värme som kom efter det här avsnittet, som inte var kul att göra. Jag fick sitta och göra offentligt, inte avbön, för jag gör inte avbön. Jag har inte gjort några fel, jag har varken stulit, bedragit eller på annat sätt. Men under en viss tid i livet, man har levt ett tag, så kan det hända att allting går som på räls. Och så plötsligt så blir det en sten man snubblar på. Det inkluderar också andra i min väldiga närhet, så det vill jag inte gå in på närmare. Men ja, jag hade det, eller har de problem som jag har. De löser jag varje månad. Allt är uppgjort och klart. Ingen behöver oroa sig. Men jag använder inte droger. Jag sitter inte och ständigt ljuger och fantiserar och konspiratoriska vansinnesidéer och sprider dem över världen som de flesta kloka vet är bara, ja, rent vansinne. Men som vissa tar till sig, och därför har man ett ansvar att inte gå ut och säga sjuka grejer om saker som det är fakta kring. Du och jag och Håkan Bergman ska vi bara inte prata om, för han hade ju ett helvete i ett tag. Jag vet inte hur det är nu, jag hoppas det. Elaka människor som finner en tillfredsställelse att sitta vid tangentbordet med ett glas vid sidan om och sen bara spy ut sin galla. De har inga vänner, de har inget socialt umgänge, ingen vill umgås med dem. Men här kan de plötsligt få en sorts offentlighet. Offentligheten de lever ut, den är den elaka. Märk väl att jag bara nu pratar om kanske max 1% utav alla som kikar. Så att alla här ska inte ta åt sig. Jag har pratat med min vän psykologiprofessorn om det här. Och han skakar bara på huvudet och så ler han. Skit i det där, Kalle. Strunta i det där. Därför att ju mer som du alltså försöker prata sens, vett och sans med dem, så blir de bara styrkta av det. Och han har ju såklart rätt. Men jag skulle vilja säga en liten sak som kanske var oväntat för många. Jag känner inte Ulf Bergestrand. Jag har faktiskt en gång artigt tackat nej att vara med. Han ville ha med mig i någon diskussion om hans parti, där knapptryckarna. Jag tyckte inte att jag har någonting att tillföra. Jag är inte och kommer inte bli någon gång knapptryckare. Jag är partilös. Men sedan så såg jag ju här nu att han hade haft ett årsmöte. Och jag såg vilka människor som han fick inlastat genom sopintaget. Och som började att jävlas med honom och hans partiförening på det mest grövsta sätt. Och hur det än är, där Ulf Bergstrand tror jag är en väldigt snäll och mjuk och fin kille. Jag måste ställa mig i vägen när det är sådana som får sånt träck emot sig. Så jag ställde mig faktiskt på kommentarsfältet och la in en massa små kommentarer om... För jag kan nämligen det här med förenings- och styrelsearbete. Jag håller på med förenings- och styrelsearbete i 16 år. Det är inga större konstigheter. Framförallt inte för en liten förening. Det är busenkelt. Jag skulle kunna bara på 10 minuter kan skriva ner hur du bildar och sätter upp en sån. På 10 minuter kan skriva ner det. Så att jag delgav Ulf det. Och han blev glad. Jag tror att han faktiskt uppskattade det. Men de här som vi saboterar. Varför vill man sabotera hans skapelse? Det kanske aldrig blir stort. Jag lägger mig inte i vad det blir. Men vad är behovet av att vara dum, elak, spotta på han som har skapat sin bebis här? Jag pratar mycket igen, men jag är här så officiellt och nu. Så jag är inte knapptryckare, men Ulf Bergestrand, du har mitt stöd. Och är det så att du behöver någon hjälp i någon juridisk liten spetsfundighet, så hör gärna av dig. Ja, nej, men det är ju de här personerna är ju tragiska. Va? De är ju mentalt psykiskt störda. Vi har en kille som jobbar som städare, men han vill jobba en dag hela sitt liv. Vi har en kille som sitter i en husvagn och lever på bidrag. Och vi har en kille som är alkoholist. Och folk tror på de här. Alltså det gör mig fullständigt rabiat. Är svenska folket så dumt? Är det så lätt att indoktrinera det svenska folket? Mm. Nu ska jag faktiskt säga emot det lite för en gångs skull. Det händer ju ganska sällan. Återigen. Nej, svenska folket är inte så lättlurade och inte så lättstyrda. En del är det. Och det är där som det oroar mig.
Det är där som det oroar mig. Exempelvis när man går ut och säger, vi tar upp mitt gamla exempel som jag ju älskar, Johan Widén älskar också ta upp och driva lite grann med det där, jorden är platt. När det finns ett antal människor som har gått ut och sagt det där, jorden är platt, så säger ju 99,1% nej men snälla kära någons vett och sans nu, gå och kammare och ta en kall dusch. Men det kommer att finnas ett antal människor, säg att vi har ett uttag på 100 000 människor. Och så har vi 15 som säger absolut, jorden är platt. De kanske får med sig 10 i sin tur. Då har vi gjort en skada i det allmänna medvetandet och påverkat kanske svaga sinnen till att sprida något som är absolut fel. Och tro det eller ej, men när jag var inne och följde herr Bergestrand här på hans chatt så var det faktiskt några namn där som skrev med fullt allvar. Jo, för tusan, jorden är platt. Jag undrar vad deras verklighetsuppfattning skulle bli om man kunde åka upp med Elon Musks SpaceX här. För det kan man ju faktiskt göra för ett väldigt stor hög pengar. Så kan man ju åka med upp och så kan man snurra runt jorden och se med egna ögon. Skulle de svimma då eller vad skulle hända? Nej, vet du vad jag tror att de skulle säga? Jag tror att de skulle säga att... Jag sitter bara i en sån här åkattraktion på Tivoli och de kör sån här, ja, vem var det som initierade det här med hologram? Det var ju en annan stolle. Det är bara en bildfilm, det är CGI, det är inte sant det som händer. Ja, men du känner att det rör sig. Ja, men det kan du göra i en sån här simulator på jorden också. Det spelar ingen roll vad du säger. Det spelar ingen roll vad du säger. Och alla vet att jag ogärna vill prata om Palme eftersom det är färdigt diskuterat för min del när det gäller det. Jag har sagt mitt i ett antal program. Och jag tycker att det räcker med det. Men det finns ett antal tvärstollar som fortfarande efter 37 år sitter och leker, fantiserar, fabulerar och tror. Tror. De har inte ett uns av underlag. Och mina sista ord i det här, återigen efter att jag pratat med psykprofessorn och fått en diagnos på det där. Varför är det så där? Varför kan de inte ta till sig fakta? Därför det finns en massa fakta och jag ska strax berätta en liten rolig anekdot om just det. Du kunde ha satt upp 14 hög HD-videokameror runt om på den platsen på Sveavägen som ju bland annat du passerade tror jag lite senare på dygnet. Och du kunde ha filmat. Du passerade där ja. Du kunde ha filmat och du kunde ha haft ljudupptagning och du kunde ha haft kameror i alla hörn och sen kunde du ha kört det. De skulle ändå förneka och säga det att det är en efterhandskonstruktion och det är det ena med det andra. Du vinner aldrig. Men jag skulle vilja säga en intressant sak också. Jag har nu två gamla kollegor som är exakt lika gamla som jag. Åh herre Jesus. Och sedan så... Kalle, du får inte säga gammal. En av dem var faktiskt och hälsade på häromdagen och det blev ett mycket kärt, roligt och trevligt möte. Det gick några pilsner kan jag säga, men naturligtvis var vi blir aldrig dumma och fulla. Men vi satt och berättade. Vi har alltså känt varandra sedan 72, det blir 51 år va? Lika länge som när vi började på polisen. Och det betyder att han och jag, det är väl ungefär 100 års erfarenhet. Sen har vi en kille till som också finns i faggorna. Lika länge, det är 150 års erfarenhet. Men nu satt jag och pratade med den här gamla kollegan och så började vi, och då ramlar ju minnen ut. Och jag tänkte så här, häng en mick ovanför oss och spela in allt det här och sen har jag min bok klar. För det är otroligt vad grejer som vi har varit med om. Apropå det där med att jag är avdankad förresten, för det är ju några stycken som tycker det är skojigt. Den gamla avdankade polisen. Det är riktigt god underhållning. Men då, vi jobbade ju båda den natten när det hände då på Sveavägen och vi stämde av. Och det förvånar mig hur busklart vi ändå minns vad vi var, vad vi gjorde, vad som hände, vad som sades över radion och så vidare 37 år senare. Och jag har ju naturligtvis massvis av kunskap. Så det är ingen mening att man går in och pratar med de där stollarna om. Därför de tar inte till sig det. Det är utan du kommer ner på nivån, jorden är platt. Nej, den är inte det, för vi kan bevisa det. Jorden är platt. Ja. Okej. Okay. Jag ger upp. Försök bara att inte få med andra att tro på stollerierna. Så att när ni hör alla såna här
det här blev en utläggning igen. Jag förstör ditt program idag, Christer. När ni hör alla sådana här saker, att Elvis lever, Jimi Hendrix spelar gitarr ibland. Jimi Hendrix såg jag förresten på Gröna Lund 1970, så det är så. Det var en upplevelse, kan jag säga. Eller alla de andra som, ja, Paul McCartney har ju varit död redan han gick på Abbey Road utan skor. Och, alltså det en efter det andra, efter det tredje, efter det fjärde. Försök att tänka lite kritiskt och inte liksom ta till er det där. Därför att det är inte sant. Teorier, och då drar folk alltid upp det här med Estonia. I Estonia så finns det för en utredare som mig till exempel, och många, många andra utredare, där finns det frågor som behöver, där det finns frågetecken som behöver redas ut. Det är något helt annat. Men att gå ut och säga liksom att det skulle vara någon anfall från rymden eller andra saker. Nej, en riktig utredare börjar med ett blankt papper. Och sedan så börjar man att punkt för punkt för punkt bena ut det. Du kan aldrig gå till en domstol. Du kan aldrig gå till en domstol, som jag sa. Ja, tjenare domaren, jag är åklagaren. Christer slog Kristelina där, det tror jag. Men herr åklagare, har du några bevis för det här? Eller för något annat ting som att framföra för domstolen? Nej, men jag tror att Christer gjorde det. Tror, men du vet inte. Nej, det vet jag inte, men jag tror. Jaha, ja, okej, ja, men tror du det? Ja, men då dömer vi på det. Christer, du får 15 år. Alla hör ju hur fullständigt vanvettigt det är. Men många ligger på den här fullständigt ointellektuella nivån. Snälla, sluta med det. Men de lär inte sluta, men ni andra som lyssnar på det. Tänk lite, gör det. Tänk lite. Nej, men två saker här som du har tagit upp nu. Nummer ett, att jorden är platt. Håkan Bergmark, jättekul live tidigare. Jag tackar och bockar. Kul att du kom in. Jag var tvungen att lämna i och med att jag var tvungen att planera det här. Men jättekul. Men att jorden är platt, att det finns folk som tror på det, då undrar jag varför flygplan. Vi har ju någonting som heter storcirkel. Ni som kan flygning. Och varför flyger man storcirkel? Jo, det är för att jorden inte är platt. Och jag flyger ganska många gånger. Och det har varit att man får gå upp norrut och så flyga över områden som inte ens är bebodda. Man får gå västerut för att bränslet skulle inte räcka till. Och så vidare. Vi kan fortsätta. Vi ska göra ett flygprogram. Då tar vi upp det. Men en flygcirkel över en platt jord, alltså det skulle jag vilja se. Och sen du kan kolla kommentarsfältet. Där den här Geja säger att vi har psykiska sjukdomar, den kanske du kan fimpa. Det är ovanför Håkan Bergmark. Jag har missat, sorry, de sprang här. Det är så jävla fånigt. Ja, jag ser det inte just nu. Vi fixar det. Men sen men, har vi det. Ja, fortsätt. Nej, jag säger bara att något litet enstaka sånt här ramlar in. Precis som väntat, ni ger er aldrig. Agneta Nilsson, varför fick Lars Vilks dö tillsammans med två poliser? Vad hade de gjort för brott? Hur kan du ens sitta och uttala det så jävla korkat på ren svenska? Det är två stycken kollegor till mig som har dött en våldsam död och du visar noll respekt. Skäms. Ska vi se. Håkan har skrivit någonting. Nej, men sen har vi det här. Jag vet ju direkt vad du menar när du säger MOP. Och vad har det gått nu? 37 år. Varför håller folk fortfarande på att tjafsa om det? Det kostar svenska regeringen. Ni tittare vet säkert vad MOP betyder. Men det har gått så lång tid. Att är det inte dags att lägga det där bakom oss? För vi har mord var och varannan dag. Och det är väl viktigare att uppreda dem än att uppreda det som hände 1986, var det väl, 28 februari. Nu vet ni vem jag menar. Kalle, vad tycker du om det? Nej, men alltså alla de som är vid sina fulla sinnesförmågor
har ju lämnat det bakom sig, därför det går inte, det leder inte någonstans. Exempelvis här, jag ska ställa dig en fråga faktiskt, Christer. Igår, drack du någon kaffe då? Jag dricker inte kaffe. Nej, visst va? Det gör du. Drack du något te då? Ja, te drack jag faktiskt. Vad exakt var tidpunkten igår? Exakt tidpunkt när du började och exakt tidpunkt när du slutade? 04.24 till 04.36. Ja, jag är jungfru. Jag har tidskoll på allting. Okej. Okay. Vi går tillbaka 10 år och säger att du drack en kopp kaffe. Minns du då vilken tidsutdräkt du hade? Jag kommer inte ihåg vad jag hade till frukost i morse. Nej, det är just det. Men tid kommer jag ihåg. Det är just det. Jag ville bara illustrera. Jag tror inte heller du kommer ihåg vad du käkade till frukost för 37 år sedan. Nej, men jag kommer ihåg att jag satt på Roslagsbanan. Åkte från Vallentuna. Vi skulle köra frukosten på lördagsmorgon på Hotel Continental. Som vanligt på lördagsmorgon så snodde jag tidningen. I... det är preskriberat nu, va? Grannens brevlåda. Vi hade bara ett nattåg in till stan. Så att vi brukar komma in 02 någonting sånt. Och sen fick jag promenera från Östra station till Hotel Continental. Som låg, ja, det ligger fortfarande. Det var rivet och byggt nytt. Mitt emot centralen. Och då knallar ju hela Sveavägen. Och då går jag förbi den här platsen. Jag visste ju i tidningen vad som hade hänt. För det gick ju blixtsnabbt även på den tiden att få ut informationen. Så att många här kallar mig mytoman. Du har inte varit där. Det där är bara lögn. Nej, jag såg precis vad som hade hänt. Jag såg allting. Och det är ju inte... Jag ska inte säga att det är roligt. Men efter frukosten så skulle vi ha en socialdemokratisk konferens. Och då satt sossarna där och grät för det som hade hänt. Och det kan man göra. Jag tycker inte om mord. Tvärtom. Jag tycker det är fruktansvärt. Sen att jag inte tycker om honom som politiker. Helt annan sak. Men ja, jag gick förbi. Och som jag sagt till dig i tidigare program. Min morsa jobbade på Sabbatsberg den kvällen. Så att... Att han hade AIDS och flygits ut från landet. Ja, jag har hur mycket bevis som helst för det. Nu är min mor tyvärr avliden. Men det är alltså... Hur kommer man upp med de här konspirationsteorierna? Det fattar inte jag. Du kanske ska byta den där bannen där nere. Den har legat ett tag nu. Ja, förlåt. Och, nej, jag tyckte bara att det var i och med att det var Andreas Dahlman så ville jag ha upp det. För att jag lider fortfarande med han och hans folk. Han gjorde ju som dig. Han faktiskt servade vårt land. Tjänade vårt land. Jag vet inte vad man kallar det för på svenska. Ja, precis. Jag ser i kommentarerna här att... Det är några stycken som snabbt biter på, som inte kan, och som liksom friserar ord och sanningar. Det är trist och det lönas väl inte prata om i och för sig. Nej, men det är ju också så här att det är lite Hollywood över saker. Folk älskar ju konspirationsteorier, inte fakta. Fakta är ganska tråkiga. Men om man vrider och vänder på en konspiration, då kan det bli ganska roligt i och för sig. Ja, om det är oskyldigt. Jag menar, pratar vi Elvis eller alltså de här artisterna som fortfarande lirar. Och allra roligaste är när de visar en bild på Elvis då, som var min stora idol. Att han minns han uppträder ibland på någon sån där hemlig liten klubb. Vad är han nu? 85 bast va? Eller 87 till och med tror jag. Så det är en pigg kille. Per-Ola Ståhl, vad jag tycker och tänker om mordet på Palme.
det har jag redan redovisat i ett par avsnitt. Det blir inget mer det. Jag tror och tycker ingenting. Jag vet det jag vet. Och det lönar sig inte att gå ut och diskutera här på, allra minst på någon tubkanal. Ärendet är polisiärt löst, punkt. Och för den som vill lära sig det, det här är ju historia nu. Jag har läst in under mycket möda och stort besvär, inte speciellt kul. Jag har läst in samtliga tre domar. Tingsrättsdomen, hovrättsdomen och resningen till riksåklagarens resningsansökan till högsta domstolen. Det är inläst, inte ett ord av vad jag tycker och tänker, utan bara rätt upp och ner vad det stod i de handlingarna. För den som är intresserad på riktigt, gå in och lyssna på det. Det tror jag faktiskt att jag har hört att det är många som går på juridiska studier som faktiskt tar det där som en talbok. För det är ett historiskt dokument och det är mycket intressant. Ja. Jag själv är ju boknörd. Det vet du, Kalle. Och jag kan ligga och läsa halva nätterna, även om jag inte är nattmänniska. Halva nätterna för mig, det är klockan 7 till klockan 10. Men det finns så otroligt mycket litteratur, även skönlitteratur, som man kan jämföra med. Om, sorry, jag kanske tappar lite trådarna. Jag läser kommentarerna samtidigt. Men jag kommer ihåg när jag var barn, kanske var 7-8 år. En släkting till mig sa det att skolan är inte, jag kan inte det här exakt, är inte det bästa läroämnet. Det bästa läroämnet är böcker. Mm. Ja, det kan man nog säga. Och jag, min mormor gjorde mig en otjänst när jag var liten, min kära gamla mormor. Och det var att hon lärde mig läsa som väldigt liten, bokstav för bokstav, och satt och läste Kalle Anka tillsammans. Så att när jag började plugget så kunde jag läsa och skriva. Det där var ju inte så bra, för det kunde inte mina skolkamrater. Men då hade vi en väldigt klok lärarinna som, ja, jag behövde ju lära mig mer, skriva snyggare och skrivs till, sånt som man inte lär ut idag. Det är en annan sak, men hon satte böcker i näven på mig. Och det fanns ett väldigt bra bibliotek på skolan. Det var nog inte många böcker som jag inte läste där. Jag läste som en galning faktiskt långt upp i tonåren. Och många böcker som man hör talas om idag. Det var länge sedan man läste, men man har läst dem. Och sen har jag läst mest dokumentärer och biografier, till exempel då, främst i historia. Det lär en vad som har hänt och gör en det gör en så pass orolig för framtiden och det som händer nu. Därför att har man då kunskapen om vad som hände förut och ställde till det, och så ser man vad som händer nu och ser likheterna, de stora, stora likheterna, det är då man blir riktigt, riktigt orolig för världen. Därför att vi är i förfärande takt och påhejade av människor som borde agera precis tvärtom. Så vill, verkar det som de vill ha ett tredje världskrig. Det är så ofattbart att man saknar ord faktiskt. Min far, som jag aldrig hade bra kontakt med. Vi hade väldigt dålig kontakt. Vi var i Japan några gånger tillsammans. Men vi tyckte inte om varandra. Men jag sommarjobbade hos honom på 80-talet, början 80-talet, i hans företag. Och jag väntar fortfarande på lönen, jag har inte fått den. Men han sa till mig, inom 40 år så kommer Sverige vara slut som nation för det som försiggår. Och nu försiggår det i en snabbare takt. Och de här personerna som får uppehållstillstånd i Sverige, hur många av dem tror du läser svenska böcker? Nej, det är inte bara man ska läsa en svensk bok, utan vad ska vi hugga till med? Jag har några av mina favoritförfattare, det är August Strindberg och naturligtvis Vilhelm Moberg, Per Anders Fogelström, ja, listan kan bli lång. Att läsa de böckerna är inte bara att läsa och ta till sig innehållet, utan det är också liksom att man bondar, att man begriper, att man förstår samhällsformen.
Ja, alltså det är ju svenskt det som är där. Och du är uppfödd och uppfostrad i Sverige. Och då liksom känner du igen det och kan associera med det som beskrivs där. Plus att det naturligtvis bidrar till att öka din kunskap om, jag menar, Ville Mobergs utvandrarböcker eller ut- och invandrarserie. Per Anders Fogelsens makalösa beskrivningar i 5 böcker om gamla Stockholm. Alltså det borde vara en plikt nästan att läsa dem för att veta riktigt vad var det för land som vi faktiskt hade. Jag såg att du fick en litet bidrag där från... Ja, därför jag körde tummarna upp. Mikael Andersson, ja. Jag tackar bokar och bugar. De kommer inte gå till mig, de kommer gå till välgörenhet oavsett vad Dreva-gänget håller på och säger. Jag uppskattar det verkligen. Många bok och tack. Ja, förlåt Kalle. Nej, men det är bara det att du gjorde väl skillnad att för att ta till det här innehållet så tror jag att du måste ha ett svenskt grund att stå på. Ett svenskt, vad ska vi kalla det för? Svenskt kynne och sinnelag. Du kan inte komma från Mellanöstern och du kanske kan lära dig svenska i tal och skrift hyfsat. Men att läsa boken kommer du aldrig, vill jag hävda, kommer du aldrig att förstå det fulla i innehållet med. Men titta på den här, Kalle. Min mormor, hon, ja, jag vet inte, min morfar kanske var pedofil. De träffade varandra när hon var 16, han var väl 17. Mm. I Finland. Hon är finska, det är därför jag har finskt blod. Och hon flyttade till Sverige. Och ända tills hon dog, hon var 99 år gammal, 99. Så var det ishockey, Finland. Var det finkampen, Finland. Pratade hon svenska? Ja, givetvis, perfekt. Men Finland, svenska. Och fint. Älskade hon Sverige? Ja, givetvis gjorde hon det. Men vilket var hennes hemland? Finland. Jyväskylä. Och det är samma med mig. Jag har bott utomlands i 35 år, även om jag har bostad i Sverige. Mitt hemland är Sverige. Det går inte att byta ut. Va? Det här fattar inte svensken. Va? Småsar om som sa. Ja, de har åkt tunnelbana, nu är de svenskar. Du har ju åkt tunnelbana i Tokyo. Nu sitter jag och pratar med jävla Japan här. Va? Nej, men det var bra att du tog just Japan. Därför att, lite grann så vi börjar. Min tes är ju det som vi ser händer i USA nu. USA, det var ju flera politiker och andra förstår sig på det som var ute och sa det, att det här är en skam för landet, för det som har hänt bara under ett antal år nu, att de håller på att falla ihop till en misslyckad ostsufflé. Det som vi trodde var den västvärldens föredöme i frihet och öppenhet. Det håller på att rasa ihop i väst. Det är fult att vara för sitt land. Ordet nationalist är gravt missförstått och missbrukat. Nationalist så tror man direkt att det är en liten gubbe med mustasch som står med högerhanden. Då vet man inte vad ordet betyder. Men åk till Asien. Eller åk till Ryssland. Så, oj, Ryssland. Sa han Ryssland? Det får man inte säga. Det bor 143 miljoner människor i Ryssland. Så jag tror att vi får fundera på att det är ett land trots allt med väldigt många människor utav olika slag. Och till, ja, varför inte de gamla tidigare förslavade öststaterna bakom Warszawa, för detta Warszawa, järnridån, Warszawapakten. Ungern, Polen, Tjeckoslovakien och så vidare. Dessa, om du gick till dem och säger, är du nationalist? Tycker du om ditt land? Älskar du ditt land? Och de skulle naturligtvis ställa sig i enskild ställning som ett kvasskaft och säga, jajamensan, gud vad jag älskar mitt land och vad jag står upp för det och de svårigheter vi har haft. Tror du inte att finländare, riktiga finländare, är nationalister? Eller som jag alltid brukar också ta upp, det främsta exemplet på en nationalist, åk till Japan, träffa japaner som kan sin historia baklänges och framlänges. Säg till Japan att det är fult att vara nationalist. Du vet, de har ju de här långa svärden. Va? Jag kollar först att han inte har något sånt vid sidan. Alltså det vore det värsta du kunde säga.
Åh nej. Du, prata lite. Det ringer på dörren. Jag måste bara ta snabbt. Ja, nej, kör det. Nej, men jag ska ta det med Kalle senare. Jag har varit i Japan säkert 100 gånger. Och de är väldigt stolta över sitt eget land. Och det ska man vara om man har byggt upp ett framgångsrikt land. Varit i Taiwan. De är väldigt stolta över sitt land. Så att det här när vi säger att vi är stolta över Sverige, då blir vi kallade rasister. Alltså det är för mig helt jäkla sjukt, va? Jag är jättestolt. Jag älskar mitt Sverige. Och det kommer jag alltid säga. Kommer aldrig att svika Sverige. Men Sverige har svikit mig. Där är skillnaden. Så att, ja, tänker åka till Kina och säga att jag tycker inte om ert land. Jag vill ha bidrag. Gratis mat, gratis husrum. Leva på er och sen våldta era brudar. Det funkar inte riktigt så i Kina. Inte i Japan heller, givetvis. Singapore, Hongkong, vilket land som helst i riktiga världen. Även i sydost, i Sydamerika. Men i Sverige har media buntat ihop det här. Att det är i stort sett okej att komma och våldta ett land. Våldta kvinnor. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Jag måste läsa kommentarerna, för annars blir det tokig. Hongkong är jättebra, Chris Pettersson. Jag älskar Hongkong, det är stor skillnad. Men de är fortfarande kineser. Men jag är i Hongkong var och varannan vecka innan pandemin. Fantastiskt. Ja, sorry. Nej, Trump har inte fått fängelse, utan på tisdag, blir onsdag svensk tid, så blir det en liten enkel rättegångsgrej. Så att gå ingenting i förväg. Ja, förlåt Kalle, jag gick igång lite där. Nej, men tänkte, du och jag har varit i Thailand sedan många, många år. Om vi betedde oss som invandrarna beter oss i Sverige, vad tror du skulle ha hänt? Ja, jag kan bara, du kan ta bort den där. Eller, nej, den där Mats där, som jag inte vet vad det har med saken att göra. Om jag bor i Thailand permanent eller inte. Nej, jag bor inte i Thailand permanent. Jag åker fram och tillbaks. Långa perioder, men jag bor i Sweden. Nåväl, om man då skulle inte uppföra sig i, ja, var som helst. Thailand är ett exempel. Jag tror även Filippinerna eller jag var anywhere. Jag kan räkna upp och tänker faktiskt göra ett program om det. Jag är inte live, men jag tänker gå ner och sätta mig någonstans och bara prata fritt ur hjärtat. Om hur det går när du åker till exempelvis Thailand och inte, ja, uppför dig som du ska, helt enkelt. Det blir inte bra, kan jag säga. Det blir inte alls bra. Och thailändska polisen, du som har varit polis, är den lika snäll som den svenska? Ja, alltså, det där är en lång historia också. Nej, naturligtvis så det finns ju bilder på där kaxiga besökare står och gapar och skriker rätt upp i ansiktet på svenska konstaplar, och de gör ingenting. Jag har väl sett en och annat fyllo som turist som har försökt att morska upp sig med den thailändska polisen. Jag har även sett den kinesiska polisen in action faktiskt, och det var ännu värre. Det varar inte speciellt länge innan man får hälsa på den underbara fängelsemiljön i Thailand eller i Kina. Nej, det går såklart inte. Sen kan man säga så här att jag har ju varit på och gästspelat här med många thailändska poliser, polischefer som jag har känt. Jag har varit på deras polisutbildningar och faktiskt kunnat bidra med lite roliga råd och dåd, taktik och lite sånt där. Och då kan jag säga det att åtminstone förr så var vi strångare på polisutbildningen. Och sen har vi ju faktiskt inte, ja, det finns andra inslag som jag inte ska ta upp och prata om här och nu. Men det finns andra inslag som vi kanske alla förstår inte är så bra, hur man kan påverka
lagen i vissa länder. Med det sagt så ska vi inte slå oss för bröstet, för vi har en nepotism och vänskapskorruption istället, och politisk korruption. Du blir ingenting över en viss lägsta grad om du inte också har anammat den politiska modellen. Och det är därför som vi har domstolsaktivism. Det är därför som vi har en västvärld. Det är därför det kan ske det som sker i USA nu, som ju är alltså juridiskt sett, det man gör är ju en styggelse. Men det är inte bara där. Det händer i Sverige också. Det har gått ut hemliga dekret om att det alltid ska dömas i de lägre rejongerna. Allas vår Ojsan Hoppsan, eller vad han heter, i någon illustrer kvällstidning var ju faktiskt ute häromdagen och sa: är det här det straff man får för det här brottet? Det var inte max alltså, och nu minns jag inte vilket brott det var. Och han frågade sig, vad ska man då göra? Om inte det här ger maxstraff, vad ska man då göra för att få ett maxstraff? Och det var en mycket berättigad fråga, därför att du är aldrig på de regionerna. Vi har haft ett straff som heter livstid, och det kunde praktiskt i princip bli livstid. Nu är det ju inte det, utan det är i praktiken 18 år, och så tredjedelen på det. Eller som med stackars Lennart Martikainen Sven som blir mördad och gärningsmannen får ett par år. De facto så kommer han ju sitta ett par år, och det blir en standard som inte står Scandic Hotel efter. Jag menar det... Ja, det... Ja, du tog upp Agneta Nilsson. Jag vet inte hur det funkar i Sverige. Jag vet allt det här om straffrabatt. Det kan jag, men varför, hur och varför? Det är en helt annan sak. Men i Filippinerna har vi en sak. Vi har fängelsekolonier. Så att du blir dömd för x antal år. Men sen hjälper du till i städning. Hjälper du till att undervisa folk i religion, vilket är väldigt stort i Filippinerna. Hjälper du till att laga möbler i de här kolonierna. Hjälper du till att ansa träd. Så får du då en viss reduktion. Men du får ju reduktionen på grund av att du gör någonting. I Sverige får man reduktion per automatik. Ja, kanske inte om du skulle puckla på någon. Men i Filippinerna, det är precis samma sak. Du kan få en dag per 30 dagar om du verkligen gör den här uppgiften. Vad den är, det är liksom upp till fängelseledningen. Och det tycker jag är bra, för att då får ju folket jobba till sig sin reduktion. Vad säger du, Kalle? Ja, alltså vi... Jag är tillbaka till det här igen, att vi kommer nästan nog ingen vart utan en fullständig genomgång och övergripande upprensning av träsket, som ju kommer att bli så omfattande. Så att vi kan ju börja med att skaffa oss en justitieminister. Det har vi ju inte bevisligen, och mina farhågor efter valet var ju att det skulle bli intressant att se, men då ville man i alla fall ge det en chans att det skulle bli någon. Men det blev det inte, och jag undrar faktiskt, vad har han nu gjort under den här tiden? Jag inte är det mycket. Hela domstolsväsendet, hela rättsväsendet måste alltså rensas ut fullständigt. Vi måste komma tillbaka. För en gång i tiden, och tro det ej, men jag har alltså en sommar jobbat på Långholmen när det var fängelse. Det är länge sedan. Sommarbarn kallades det. Det var ett fängelse det. Varför ska det se ut som ett Scandic motorhotell idag där man inte ens säger att du vill låsa in dem i celler? Nej, fångarna har bostadsrum. Och usch, om de får bo två stycken i bostadsrum. Förr i tiden så bodde det 25 grabbar i ett sånt här tält ute i skogen med en kamin i mitten. Det var ingen som gnällde då, men inte tjuvarna, busarna, banditerna inte. Nej, vi måste gå tillbaka. Det fanns något som hette ungdomsfängelse. Det fanns något som hette straffarbete. Det fanns något som hette alltså interneringsstraff och så vidare och så vidare. Jag är hemskt ledsen. Du har tuggat till dig själv om du hamnar i den situationen. Jag tänker inte sitta ömka med dem. Vi behöver det, och vi behöver använda oss. Jag har skrivit på en lapp här faktiskt. Ta upp utlänningslagen. Jag höll ju på med det där för många, många år sedan på utlänningsroten ett tag.
Och där hade vi då för den tiden, jag tror, Sveriges största expert just på utlänningslagstiftningen. Jag ska inte ta upp hans namn här, han är tyvärr bortgången numera. Men han kunde det där på sina fem, och den har inte ändrat sig något speciellt sedan dess. I utlänningslagstiftningen som finns idag så finns alla verktyg, när de alltid ska prata om stenar och verktyg, du vet. Så finns alla verktyg för att du ska kunna expediera utvisningar av brottslingar i parti och minut. Pang, bom, ut. Pang, bom, ut. Det finns där. Du behöver inte skriva in något nytt. Det finns redan. Så varför görs det inte? Jo, därför att det sitter domstolsaktivister både hos åklagare och hos domstolar. Jag har en historia om Långholmen. Vänta, jag ska bara svara på den här. Mm. Ja, några på vi är över en timme, men det är som vanligt bara 30 minuter. Men jag har en kompis. Han hjälpte mig otroligt mycket på 80-talet. Jag kände hans fru, hon är lyckligt gift och har två fina barn just nu. De är ju vuxna nu. Men han är en, vad jag har hört, den enda som har suttit på Långholmen tillsammans med sin pappa. Båda två var kassasprängare när de var unga. Mm. Jag vill inte ta ut namnet, för jag vet inte vad det finns för familj kvar. Men han berättade för mig, det var bara jag och min pappa som har suttit samtidigt. Och ja, du vet ju hur länge sedan Långholmen var öppet. Ja, visst. Och jag skrattar fortfarande åt det där. Han var ju stolt över det. Han berättade till och med vad sista kassaskåpssprängningen, hur det hände på Drottninggatan. Du har säkert varit med i utredningen där, men det ska inte jag gå in på. Nej, men alltså, jag vet inte vilken vinkel jag ska ta på det här. Det fanns någonting som hette tjuvaheder. Det fanns faktiskt någonting en gång i tiden som hette fribrevet. Låt säga att du var, vad ska jag hugga till med? Du var en omtyckt plit på kåken. Det var inte så många som var det kanske i och för sig. Men en tillsyningsman, det hette ju TM då, chef, de som var befäl över fångvaktarna. Plitarna som det hette på buspråk. Eller varför inte, jo, jag kan ta, jag vet faktiskt ett praktiskt exempel. Det var en gammal farbror som gick på Långholmen och tog extra timmar och jobbade som tandläkare. Alltså från sin vanliga praktik så gick han ner någon viss gång i veckan och så vidare. Han fick ett så kallat fribrev utav fångarna där. Det hängde han upp på sin vägg hemma. Om han mot förmodan skulle ha fått inbrott så såg de det där. Åh, för tusan, jösses, han har ju sånt där. Då hade de vänt om och gått därifrån. Garanterat. Tror du att det hade funkat idag? Eller när man grep just de här Ture Kassaskåp och Svenne Brytare och allt vad de hette och Biltjuven, Oscar och ja. Du behövde inte liksom hålla på och brottas med dem. Du sa till dem, du tjena Ture, ja, för att ta ett knaster. Konstapeln, alltså han ville ha ett blås. Ja, jag rökte, men inte in i bilen. Så tände han den och så sa, du är gripen. Ja, jag fattar det för fan, gripen. Sen öppnade man dörren där bak och han gick in och satte sig utan knot. För han visste att det är liksom ingen mening, det är inte värt det. Det är över, det är slut. Jämför det med nu för tiden. De var brottslingar, de begick brott och en del gick hårda brott, men det var ju inte ens i närheten av vad det är nu. Därför att det är, och det är det som är så roligt. Nej, det är inte roligt, det är fruktansvärt tragiskt. Vi har en rikspolischef och vi har politiker som på allvar ställer sig upp och så tittar de på sådana här tefatsögon in i kameran med fullt allvar. Jag har ingen aning om varför det är så mycket gangster och gängbråk och brottslighet. Jag har ingen aning. Alltså, Mats Löfving. Där får du ensam, Mikael, faktiskt. För att om jag sitter som företagsledare och inte förstår varför det är problem i företaget, då ska jag bli avsatt direkt. Men en rikspolischef ställer sig upp och där, nu är det så ett uppenbara problem. Och säger att nej, jag vet inte vad som för sig går. Vi gör vårt bästa.
Alltså, snälla, hjälp min lilla huvud. Jag är ju hälften så stor som dig, va? Jag får inte in det i huvudet. För jag går in till ett möte och så vet jag precis vad det är som försiggår i företaget. Och jag slår näven i bordet och säger, nu ska vi fixa det här. Här har vi en rikspolischef som står och skyller ifrån sig. Att nej, jag har ingen aning om vad som försiggår. Men byt jobb då för helvete. Gå och städa en gata. Naturligtvis. Ja, först och främst vill jag säga så här. Ann-Britt Kannerstad som är här, som är en jätteschysst tittare alltid. Wow, så många troll idag också. Fega som inte vågar framträda öppet. Ja, där har du satt fingret verkligen på den rätta bölden, Ann-Britt. Därför att alla som är på det sättet som du beskriver och som vi ser, det dök ju upp några tyvärr idag. Men det var ju lördag kväll igår, så att det, och söndag förmiddag idag, så det kanske har sitt lilla förklaring. Men det som är kännetecknande, det är att det är aldrig öppet namn eller att våga visa sitt nulle. Det är det aldrig. Men i vart fall, vad sa du? Du frågade om varför det är. Jo, jag säger så här, att det är klart som tusan att mellan skål och vägg så vet ju den här Thornberg vad det beror på. Det vågar han knappt viska för sig själv när han låser in sig på muggen. Men han vet det. Politikerna vet det också. Men det är en konsensus. Det är som ett stort lock på att det här kan vi inte gå ut med. Ja, men alla människor vet ju. Nej, alla människor vet inte alls. Vi kör vidare på det här sättet. Det är i sanning mycket, mycket konstigt. Mats Löfving i åminne, han tog ju, för det är väl inte mer än ett och ett halvt år sedan, så tog han ju bladet från munnen och så gick han ut och sa, berättade om Ali 40-klaners busarna som förpestar livet i Sverige och alla deras soldater. Han kan jag tala om för dig, för jag vet precis hur det fungerar inne i kylskåpet på polishuset. Han var kvar, han fick en förflyttning, han blev tillsagd att hålla käft och sedan så började ju hans olycka som vi alla vet. Men han sa faktiskt för en stund, så sa han sanningen. När han sedan hamnade då i centrifugen, så var det till varning och varning och en åsyna. Där ser du hur det går för folk som vågar säga sanningen. Det finns inte en polischef idag. Ja, en del av de här Ulla 57-erna såklart, de vet ju inte faktiskt på riktigt vad det beror på, för de kan ingenting. Men de som har någon liten insikt, de vet. De skulle aldrig våga öppna näbben ens en halv millimeter. Och det är det som förgör vårt land. En gång i framtiden, om landet finns kvar, så kanske kommer det skrivas en historiebok. Ungefär som vi skriver historieböcker om första och andra världskriget. Om 100 år så kanske den heter Vad hände Sverige? Ja, varken du eller jag eller någon annan här på kommentarerna finns ju med då. Men jag hoppas att det är tillräckligt dokumenterat för att visa hur fullständigt vansinnigt vårt land har skötts under den här tiden. För att vi är på väg ut för nu. Du snackar bara massa skit, Kalle. Det är jättebra. De har Let's Dance och Mello. Allting är toppen. Ja, tyck då det och var glad. Men jag tror att det kommer att tränga sig på. Jag såg en siffra bara häromdagen att och jag tror, jag måste nästan nu tveka om den, att 37% av invånarna i Sverige har utländsk bakgrund. 37%. Hur snabbt eller långsamt gick det? Rent tekniskt så skulle jag kunna, det kommer jag inte göra, men du klarar det. Leva i 20 år till, då är vi framme någonstans vid, vad blir det? Någonstans mellan 2040-2050. 20 års till av samma utveckling som nu. Och jag vänder mig inte till er få troll som nu är och håller på att störa här i kommentarerna, utan till er alla som tänker. Vad tror du att Sverige kommer att se ut som om 20 år till? Jag är ganska skrämd över det, och jag kan säga så här, Kalle, att 2014, så har jag hållit på att svara på en kommentar här som jag är intresserad av. Då skulle vi flytta in till Sverige. Vi skrev in oss i Sverige, hela familjen.
Vi har bostad i Sverige. Och sen vägrade de då ju min fru visum. Utan hon skulle vara 17 till 21 månader i Filippinerna för att få ett uppehållstillstånd. Och min dotter var ett år gammalt. Medan blabbarna kan bara komma. Det är bara ösa in hundratusentals. De får stanna i Sverige. Så vi samtalade i familjen. Barnen var lite yngre på den tiden. Vi sa vi skiter i att flytta in till Sverige. Och sist jag var i Sverige med mina barn var 2019. Och då har det gått, ja det är 5 år. Då säger mina barn det att vi vill inte flytta till Sverige. Vi vill inte vara med om det här vansinnet. Och det är alltså unga pojkar. Min dotter var ju lite för ung. Hon förstod ingenting. Men de säger att vi vill inte bo här. Och mina ungar älskade Sverige. De ville aldrig åka därifrån när vi var i Sverige. Men helt plötsligt, 2019, säger de bara, det här är inte Sverige längre. Vad har hänt? Finns du reporten på Expressen, Ulf Nilsson? En väldigt god kamrat till mig. Vi älskade att sitta och chatta boxning. Från han var i USA, sen var han i Frankrike. Sen flyttade han till Värmdö, så att inte de här som säger att jag är en mytoman. Sen flyttade han till Vasastan när han blev äldre. Men jag och Uffe hade en jättebra relation. Kul att höra. Och du har rätt. Jag har träffat honom någon gång och fick växla några ord. Bara ner en annan Ulf faktiskt som du ramlade ner i skallen. Det var när jag träffade Ulf Elving. Mitt i natten utanför slottet. Det var kallt och blåsigt och jag höll på att frysa ihjäl. Han också. Vi träffades och jag funderade vad han gjorde där. Vi ville ge honom skjuts. Och han var... Alltså folk som tycker att Ulf Elving var härlig och låter mysigt på radio. Jag kan säga att han är nästan ännu trevligare och mer underbar människa när man träffar honom privat. En fantastisk kille. Det var ett av mina små sidospår. Ulf Nilsson, han skrev i en krönika i Expressen. Han skrev väldigt bra. Väldigt duktig skribent. Han skrev, är det... Han bodde ju utomlands stora perioder om jag minns rätt. Jag tror i USA och andra länder... eller Frankrike. Jag vet inte, Frankrike. Och han kom hem och så gick han, jag går längs Kungsgatan upp från T-centralen och jag ser mig om och undrar, är det här mitt land längre? Och det kanske var 25 år sedan han skrev det. Och han fick ju på pälsen så bara tusan då, för att vad menar du med att skriva så där? Det är ju klart att det är Sverige precis lika mycket som förr. Nej. Han vågade säga sanningen och sen blev det åka långbänk då på den, redan på den tiden, korrekta blaskan. Just det här med att tala sanning är ju någonting som är fullständigt hemma. Vi tror att vi ska få sanningar från media. Men media är ju något av dem som är störst medskyldiga till det här. Därför att skulle man bevaka det på rätt sätt och skriva allting som vi vet. Jag menar, som jag och min gamla kollega, som vi satt och snackade häromdagen. Sanningar, minnen, fakta. Inget av det skulle något av blaskorna någonsin våga publicera. Varför inte då? Det är ju fakta och sanning. Sanning, fakta, logik. Mitt eviga mantra och rättesnöre i livet. Ja. Nej, men jag har ingen journalistisk utbildning, utan jag har gjort det här för att vi hade pandemi och nedstängningar. Men jag har väldigt stor livserfarenhet. Och min mentor, som jag alltid följer, jag är ingift i familjen. Han ägde Filippinernas största tidning. Han gick bort 2006. Och vi kunde sitta i timmar och diskutera politik. Bara för att jag ville alltid tjafsa. Inte tjafsa, utan diskutera. Jag använde fel ord. Men han sa, när han har träffat John F. Kennedy, han har träffat alla stora politiker som finns. Men han sa det, och det är där jag myntade begreppet. Don't ever back one inch. Backa inte en millimeter. Millimeter och inch är inte samma sak, men du förstår vad jag menar. Mm. Och ni troll kan söka på honom, Max Sullivan.
han var hur stor som helst. Han jobbade för South China Morning Post, startade största tidningen i Filippinerna. Han var åtalad för förtal av en president. Han var erbjuden post som försvarsminister. Han sa, jag är journalist. Gör vad ni vill. Han satt i fängelse under åren vi hade martial law, vad heter det, krigslagar. Men han sa det, backa inte en millimeter. Och han var liten, han var ju ett huvud mindre än mig. Och du har ju träffat mig, jag är inte så jävla stor. Och han stod på sig. Storhet som människa, den mäts verkligen inte i kilon och centimeter. Det vet vi båda två. Jag har snackat många gånger om, och det kom vi upp på återigen häromdagen. Jag och min store klunsige kollega satt och pratade och så sa vi, vem är det vi minst båda med störst värme som kollega i Stockholm? Och det var en kille som faktiskt blev kommissarie. Vi var lika förvånade båda två. Hur tusan kunde han bli kommissarie? Han var ju bra. Och det var ju ingen som var bra som blev den titeln. Väldigt få i alla fall. Men han blev det och han är fortfarande, tror jag, bland oss som minns, en legend. Han var, ta inte illa upp nu, men han var lika stor som du. Han behövde inte vara en millimeter längre. Därför att du hade kunnat haft 8 elefanter för honom. Och de hade böjt knä och inte rört ett hår på hans huvud. Liksom buset då. Han rensade själv Kungsträdgården bara genom att gå in och säga, du, nu slutar vi med de här dumheterna och nu går vi hem. Då stod det 200 poliser redo och dragna batonger och allting för att de skulle bli, ja, slagsmål och upplopp. Nej, han gick in. Lugn stämma, så sa han, nej, nu räcker det. Det här, mer i sinnet, i den här magiska, den kraften har jag inte. Att han bara kunde gå in och folk, ja, visst, det gör vi. Hade ingenting med hans vikt i kilon eller längd över backen att göra, inte alls, utan bara hur han var som människa. Och jag tror att alla kollegor, om det är några som sitter och ser nu, de vet precis vem jag talar om. Jag vet vem du talar om, men grejen är att en sån person är ju också villig. Och igen, jag kommer tillbaka till det vi började om. Det jag blev lite sur i början på programmet. Han stöder sin egen nation. Sen får han en pissepension. Och folk då, som vissa tokstollar, hånar sådana människor. Precis som de har hånat dig. Bara för att du har gått ut på YouTube. Och jag avskyr det. För att ni har servat Sverige. Ni har servat nationen. Ni har sett till att nationen på den tiden, jag vet precis vilken årsgrupp du nämner, för att den ska vara trygg. Hur kan en enda svensk dissa det? Det förstår inte jag. Det är utan min, alltså jag blir helt rabiat då. Ja, återigen, det är, jag brukar i svåra stunder, de har jag inte så många, men lyckligtvis så känner jag en mycket, mycket välmeriterad och kunnig, härlig kille. Jag hoppas han kommer med här någon gång. En rättspsykiatriker, en av de mest namnkunniga. Och jag har ju känt folk innan också med stor kunskap. Inte såna här navelskådare och teoretiker, utan de som verkligen kunde gebitet. Och han ler lite snett och lite trött och klappar på axeln. Kalle. Vi kommer alltid att ha dem omkring oss. Så det går inte att göra någonting åt dem. Nu blir det platt jord igen. Du kan ta med dem upp i den där SpaceX och åka på varv runt. Du kan visa alla bilder som finns. Du kan göra det ena efter andra. Du kan 400 000 människor vara inblandade i månlandningarna exempelvis. Nej, de ljuger. Alla är i maskopi med varandra för den stora bluffen. Du kommer ingen vart. Du kommer bara ingen vart. De ger sig aldrig. Och får de till exempel som de här odågorna nu som började trakassera Ulf Bejestrand, så är de som ättriga illrar. De är som sådana här blodiglar som biter sig fast i hälsenan på dig när du vadar i träsket.
Bada aldrig i träsket, gott folk, gör aldrig det. Men de släpper inte taget, därför att deras livsluft, det är ungefär som att det går in näring i deras konstiga väsen. De får näring av att hålla på och jävlas med andra. Lite har vi ju sett exempel på det i ditt kommentarsfält idag. Inte mycket, men lite. Nu vet ju vi att det är ju folk med andra namn och andra identiteter som gömmer sig bakom det där. Det är trist, men that's life. Vi kommer inte åt dem. Det enda vi kan göra är att försöka fortsätta som vi gör. Fortsätt vår väg, prata vårt språk, vi gör våra program. Jag tänkte faktiskt fråga här för att hoppa vilt. Vi pratar om gamla Sverige. Jag har letat upp ett helt gäng gamla underbara journalfilmer och berättelser från gamla Sverige från 30- och 40-tal. Jag funderar på att lägga upp dem för att folk ska se gamla Sverige. Vad tror ni om det, kära tittare? Vad tror du om det, Christer? Gäller det gamla hedliga svenska filmer som visar hur vårt land såg ut? Älskar det. För att jag vill få tillbaka vårt gamla land, vilket tyvärr är för sent. Och det är inte att vara pessimistisk, utan vi måste göra det bästa vi kan av situationen. Men att titta på gamla journalfilmer är fantastiskt. Jag älskar det. Så att där har du svar på frågan. Jag har dem i pipeline här. Först nu så ja, det är så mycket papper här, så jag ska inte ta fram dem. Jag har sån pappershög när det gäller det här med näthataren också. Till veckan så blir det ett avsnitt. Det är ju typiskt, va? Först så pajade datorn och försenade, och sedan så blev ju ögat som en, ja, usch, det var inte roligt, men det är på bättre sätt. Så till veckan, gott folk, så kommer ett nytt granskaravsnitt. Och på det, efter det, det tar lite tid mellan dem, den kommer inte ut varje dag, så ska vi gå in och titta bland annat på det här med ekonomin i det där, för den är väldigt intressant. Det är väldigt stora pengar som har snurrat om, och jag har faktiskt kontakt med Skatteverket när det gäller just det, och de har lovat att ge mig så mycket svar som de kan ge, för det luktar riktigt skämt, kan jag säga. Riktigt skämt. Så att på intet sätt så är granskningen av näthataren nedlagd eller borta. Jag kan också bara berätta inte Christer för någon nu. Jag berättar bara för dig att han jobbar ju på Arbetsförmedlingen. Och jag har uppgifter därifrån. Faktiskt. Och ja, det, jag vet inte. Men, nej, det är en människa man inte tycker synd om. Men han skulle kunna faktiskt slå sig ihop med, och det hade han väl gjort också. Han hade väl en fan i den här träsklägret som skulle vara ute och hugga mig i ryggen då. Men han, den här näthataren, det går ett hovete för honom även på Arbetsförmedlingen. Så att var han ändrar fram så blir det bara skandaler och problem. Men att han hålla på jaga på... Han kanske släkt med Dan Eliasson. Vad sa du? Han gör sin... Han kanske släkt med Dan Eliasson. Ja, i det fallet så har jag nästan försvarat Dan Eliasson. Det tog mig emot. Nej, jag får ta bort. Nej, det är hemskt. Ja, du menar så, jag som chef för byket, att han lägger... jag förstår din. Jag förstår din passning. Ja, det kanske faktiskt att han kan säga. Nej, men alltså, sen har du också kommit in, och jag har på gång att försöka få med den personen, äldre person, som jag ska försöka intervjua direkt, så att vi får se hur sånt här fall, när man terroriserar de gamla bara i en snöd vinningsskull, hur han har bedrivit det. Det var bara en liten. Ja, nu gav jag lite programförklaring på din kanal, så att jag ber om ursäkt, men jag tror jag får frågorna, så att då kan jag svara på det. Kalle, jag vill berätta för dig att jag har fått massor av e-mail till mig. Jag vet inte varför de skickade till mig. Men när kommer nästa avsnitt om näthatsgranskaren? Ja, det kommer. It's on its way. Det kommer när det kommer, men det kommer. Absolut. Apropå ingenting annat så var jag faktiskt inte... Ja, just det. Nu har vi hållit på. Det går väldigt... Varför går det så fort när vi sitter? Har du satt anabola steroider i klockan, eller? Eller hur? Jag har inte varit på gymmet idag faktiskt, så att jag känner mig lite tjock. Jag får ta gymmet på morgonbytet. Ja. Du är tjock. Ja, jag känner det. Ja, just det. 68 kilo. Du skulle ha suttit med min kompis och jag häromdagen vid samma bord. 200, 300 kilo.
tillsammans eller? Ja, vi är inte så jävla farliga nu. Det var väl 260 kilo tillsammans eller något. Ja. Jag har tränat dåligt sista tiden. Tack du som skickade. Förlåt om jag missar. Det är så många. Vi har varit över 350 stycken. Jättekul. Jag ser att du har den in under pseudonym Alice. Här. Ja, precis. Alice är ju Denny Abrahamsson. Vad kul att du är inne, Denny. Vilken fjant. Denny, bidragsbedragaren, svensken. Ja. Men varför stänger tuben? Är det 20 eller 30 kanaler nu som man har fått nedstängda för att, på grund av sin att han inte kan jag vet sig. Inte, jag har bara 10 fingrar och 10 tår. Jag ska inte visa tårna. Nej, gör inte det. Ja, det är makalöst. Nej, vi får strunta om det. Men det är, som sagt var, jag hade inte tänkt göra något avsnitt. Det var det där enda som det blev sist. Men det var ju också när de var ute och var superfula. Superfula. Jo, men det är så här som jag sagt till mina tittare. Hoppa på mig, helt okej, inga problem. Men hoppa på min familj, jag slår tillbaka. Men jag har rätt att försvara mig när det är personangrepp. Givetvis så ska det helst inte ske officiellt, utan det ska ske privat. Men när de är så fega att de inte vågar det, då får man ju gå officiellt. Det är enda sättet. Jag vet inte om du vill ta upp det. Det kanske du får säga om jag överskrider dina regler nu. Men tydligen så hade... Nej, jag har inga regler med dig, Kalle, det vet du. Nej, men kanske här, vi säger ingen namn då. Men tydligen så hade ju någon angripit din familj och din dotter häromdagen, vad jag förstod. Ja, det var Denny Abrahamsson. Och han har själv, jag vet inte, 5 barn och även hur många barnbarn. Jag skulle aldrig angripa dem, för de har inte gjort någonting emot mig. Men han går emot min 9-åriga dotter. Det visar vilken itta han är, va? Mm. Ja, för du hörde av till mig. Du har varit riktigt förbannad, tror jag, och ledsen när det visar sig att man sitter och... Och jag förstår inte vad man är för sorts typ av människa. Jag menar, som jag brukar säga, vill du ha en fight med mig? Jag sitter här, jag väntar här. Kom, ställ dig en meter framför mig så fixar vi det där. Vad du vill. Men att ge sig på, använda barnen som slagträ och ge sig på dem. Alltså, det finns inte... Jag saknar ord för att beskriva mitt förakt för ett sånt beteende. Gina. Just det. Ja, det är dotter, fruktansvärt. Dessutom har du en jäkla stöd på tre gånger. Gör det framför mig. En meter ifrån mig. Eller ännu närmare. Det spelar ingen roll. Då får vi se vad som händer. Och vad som sker. I mitt fall en kopp kaffe och i ditt fall en kopp te, med andra ord. Eller hur? Okej, Kalle. Ska vi säga så för idag? Right. En och en halv timme. Jättekul. Alla tittare, ledsen att vi gick igång lite på olika saker, men så är vi som personer. Och det vet ni som följer. Vi får se när nästa... Det här, jag måste säga det innan, det här var absolut inte vad jag och Kalle planerade. Vi hade planerat ett helt annat program. Men det kanske vi tar nästa vecka, vem vet. Vi ska vara glada och gå vidare i livet. Tack alla trevliga och vanliga 99% i kommentarerna. Tack ska ni ha. Vi har en bonding, det ska ni veta. Ni som gömmer er bakom falska identiteter, skaffa ett liv. Ja. Nej, som avslutning där, Kalle, du har helt rätt, va? Om man gömmer sig bakom en pseudonym och försöker vara tuff, då är man ju en riktig loser. ITTA med ett F till i början. Du och jag sitter här med våra ansikten. Vi har ju folk... Ja, nu har vi haft jättebra idag, va? Men jag förstår inte hur man kan sitta och kritisera anonymt. Om jag kritiserar, då vill jag ju visa. Här är jag. Ta en kontakt med mig. Så tar vi det. Fixa till problemet. Hur många har vi haft härliga tittare idag? Och några ohärliga? Vi är 353 som mest.
Så där ja, så där. Det är 268 just nu, så att jag tackar och bockar. Och som sagt, det var helt spontant, ingen planering, utan vi, ja, vi körde igång som vanligt. Kalle, vi hörs ut med vägen. Verkligen. Hej då.